I Grannkanalen börjar nu Livslust ikväll om olika typer av yrsel och hur man kan bota yrsel. Bland annat Livslust i tvåan nu alltså. Här i ettan står lilla Sportspegeln på tur. Sportspegeln börjar i Hedemora i Dalarna och finalen i Dala Vinter Enduro Cup. Enduro, det är spanska och kommer från verbet endurar som betyder